Ja, vi dricker kvar min populärmusiksåren. Man får lustiga erbjudanden när man är populärmusiksartist. Och vid dåtiden så hette Sveriges största festival Peace and Love-festivalen i Borlänge. Och det räckte inte för dem. Vi ska bli störst. På Kuba också kom de på så briljant och självklart. Och de startade Peace and Love-festivalen Havanna och skicka över ett gäng svenska artister, däribland mig. Ensam med gitarr kliver jag på scen på en fullsatt baseballarena inför tusentals kubaner och börjar spela mina långsamma finstämda låtar. Och jag står där och spelar mina långsamma finstämda låtar och jag märker att det här blir inte bra. Det är inte bra det här. Jag fattar väldigt snabbt att kubanerna, de går på konsert för att dansa och där står jag och spelar mina långsamma finstämda låtar och de stackars kubanerna försöker så gott de kan och liksom dansa så Det ser ut som ett hav av galna zombies framför mig. Jag blir jätterädd. Jag förstår vilket jävla fiasko jag håller på att genomföra det här. Och, min schemalagda konsert på 60 minuter, den vevade jag klart på 17,5 minuter och gick av scen. Och, men vad som då hade hänt, det var att mitt i det här fiaskot så blev jag så jävla nervös och fick panik och min puls gick upp i tredubbla tempot och då följde låtarna med i det tredubbla tempot också, så det blev jag liksom kubanerna fick någonting de kunde dansa till och jag fick Duracell-kanin versionen på mina egna låtar och jag tänkte ge en sån. Nu kommer den. Jag väntar på livet. Jag har drömt om att ha en riktig dröm. Jag har sökt efter sanningen och svaren. Blev mest klämd mellan Bibeln och min porr. I hela mitt liv har jag väntat på livet. Jag misstog den roll som man mig gav. Jag fick min plats i den smutsiga fitta. Jag fuktade läpparna och kysste mig för du sa. Du vet vi väntar på ingenting. Du vet ingenting väntar på oss. Har ni hört vad killen i CP första stöd. Ha killen är helt skev det är mig de kallar smutsen. Det är mig de kallar smutsen. I hela mitt liv har jag väntat på livet. Jag har längtat efter någon längtat till. Och jag var ung, jag fann Gud på ett dansgolv. En stark puls som hackades in. Du sa, du vet vi väntar på ingenting. Du vet ingenting väntar på oss. Har ni haffan killen i sete. Första stöd. Ha killen i ett skev. Det är mig i de kallar smutsen. Det är mig
hörni, skämtar bara. Det var ingen som ringde. Men ni vet när det vibrerar, man blir så himla nyfiken på vad det är. Så. Tindermatchning. En kilometer härifrån är personen. Bo. 87. Hörrni, jag skämtar igen. Jag skojar igen. Vad som är sant är att jag är poet. Och jag har skrivit en dikt. Och jag undrar om jag får läsa den för er. För natt, när jag låg i sängen, upptäckte jag att väggarna sover. Golvet, tavlorna, hela garderoben sover. Allt sover. Det där sms:et jag inte vågar skicka sover. Säkert hon också. Sömntabletterna somnar till mig. Min sömn sover. Hallå? Herregud, jag sover. All porr, hela internet, solsystemen, Gud, lilla K-bitsen i jag. Så gör alla mina låtar, alla rim, bara vägrar vakna. Jag sover inte, jag mår fruktansvärt, men helvetet sover när jag knackar på. Korvkiosken utanför sover. Alla korvar också säkert. Korvbröden, senapen, ketchupen, rostad lök, korverbjudandena. Alla jävla upplåsta musikpoeter utom jag sover. Deras långa, tråkiga, överspända monologer skrivna för att få tillfälle att vila upp gitarrarmen och sippa på sin drink och få folk att längta tillbaka till de där ganska banala poplåtarna. Sover! Vänna kottar i hembygdsparken i Ljungby håller på att somna. Men när ni nu är så här sömniga, beskedliga och tysta, så måste jag passa på att spela min allra mest sömniga, beskedliga och tysta låt. Tusen tack! Vad fina det är! Vad skönt gräset det är! Vad gott ni luktar också! Det var något ställe luktar lite konstigt på, men annars... Undra, fina det är! Får jag berätta om mitt kärleksliv? Eller mitt före detta kärleksliv.
Amanda hette hon. Var superkära, var jag, så jävla kära. Det var så kära så att vi skulle rädda världen, tänkte vi. Vi startade ett band ihop. Alla pengar gick till välgörande ändamål. Och vi sjöng sånger om utrotningshotade djur vi skulle rädda. Och sen så var vi inte lika kära längre efter ett tag. Så typ inte alls kära. Så ser liksom, ja, ni vet, det blir så där. Och ja, man ska dela upp grejerna när man flyttar ifrån varandra. Så här, jobbigt och slitigt och sårigt. Så jag ska behålla bandet i alla fall, och det fick jag. Och jag fortsatte skriva låtar och fast om djur jag skulle utrota istället, så tänkte jag. Så här, ska jag hämnas här, tänkte jag. Jag vet inte om det var någon bra idé, men jag tänkte spela en sån låt för er. Om ett djur jag ville utrota förr i tiden då. Och vi skulle utrota dem på hela jorden då, så jag sjunger på engelska. Så, ja. Dolphins heter låten Delfiner, och de är så gulliga på tv sen, när de är bedrövliga privat. Som oss människor ungefär. Och ja, den här låten handlar om Flipper. En Hollywoodstjärna från 60-70-talet som var jättegullig på tv. Men i själva verket var en stackars delfin som var inlåst. Okej, här kommer den. Sun that shined the day that Flipper moved to Hollywood, with dreams of fame and money, but just pretending to be good. In the ocean and in the sea, they're not that different from you and me. But did you really know? Dolphins are only nice in the movies. Actually, they are quite cruel. Once I saw a dolphin bully another. Sorry to reveal this truth. Sun did shine the day that Flipper's head went to the moon. The people got mad and the TV show got cancelled pretty soon. In the ocean and in the sea, they're not that different from you and me. But did you really know? Dolphins are only nice in the movies. Actually, they are quite cruel. Once I saw a dolphin bully another. Sorry to reveal this truth. Dolphins are only nice in the movies. The cute little smiles are just fake. But now I know they never ask to be film stars. I guess we have ourselves to blame. En liten parentes i livet. Varsågod. Tack. Jag tycker inte illa om delfiner, jag älskar honom. Som allt annat är jag levande här på jorden. Och jag och Amanda är jättegoda vänner. Så den kan pusta ut. Okej. Okay. I kvar i tiden är jag fortfarande en populär musikartist. Och vid ett tillfälle så sätter ett jättestort skivbolag mig på ett jättestort flygplan. Som flyger mig till en stor flygplats, där en stor bil hämtar upp mig, kör mig genom en stor skog fram till ett stort palats där jag knackar på en stor dörr. Och där öppnar den stora schlagerstjärnan Sylvia Vrethammar. Och så går skvallerpressen varm och vi har en het romans i hennes BDSM-källare där, slottet på tyska landsbygden. Tänker jag att det kommentera vad som är sant. Officiellt bekräftat är att vi sjunger in en duett tillsammans.
som blev en Sverige radioframgång och fick framföra den i Nordisk TVs julgala inför hela Norden. Och Sylvie fick därefter frågan från TV4 Så mycket bättre om hon medverkade där, vilket hon gjorde. Och popstjärnan Darin gjorde en cover på den här låten. Medans alla bara glömde att jag hade skrivit den. Så nu tänkte jag här på den här 20-årsjubileumsturnén återta stolthet över den här låten jag har skrivit. Den heter Livet före döden och den handlar precis om det, om att ta vara på och suga musten ur varje liten droppe liv vi har till vår förfogande allihop. Så och även exakt nu. För en tid tillsammans, hand i hand, någon annan hand. Visst händer det, jag tänker för dig ibland. Och jag vet att framtiden är vår, kan inte hjälpa sakna dig ändå. Visst händer det, jag tänker för dig ibland. Oh, någonstans mellan kärlek och hat, det hände mitt hjärta trillar tillbaks. Och visst händer det, jag tänker på dig ibland. Alla frågor skiljer solen, en enkel biljett mot polen. Visst händer det, jag tänker på dig ibland. Och alla nätter som jag väntat, hjärtat fortsatt efter i längtan. Så snälla, påminn mig då. Jag tror ju på livet före döden. På livet före döden. På livet före döden. Det finns ett fotografi på mig från den här tiden. Turnéavslutning. Stora scen. Liseberg. Jag tar ett skutt från en högtalare upp i luften och fotografen knäpper av. Jag har en massiv ljusshow bakom mig. I det hoppet tänker jag. Nu är alla mina drömmar på väg att besannas. Jag har skrivit skivkontrakt med världens största skivbolag. Jag har blivit uppgraderad till att få den största konsertbokaren i Sverige, som Håkan Hellström också har. Jag ska precis släppa min fjärde skiva. Några månader senare. Och den släpps. Och den blir ett totalt fiasko. Ingen vill lyssna på den. Ingen tycker det är coolt med gitarrmusik längre. Det var töntigt att man ska lyssna på hiphop och dansmusik. Och
i det där hoppet när jag trodde jag var på väg upp till stjärnhimlen, så visade det sig att det var den högsta punkten min offentliga karriär någonsin nådde. Några månader senare har jag inget skivkontrakt längre. Jag får inga konserter, för min konsertbok är ointresserad av mig, som inte är populära längre. Och jag har inga pengar att betala mitt band med längre. Allt är över som jag trodde var jag, Christian och mitt liv. Jag går in i en lång period av förvirring och jag ger upp på musiken. Vid 33 års ålder så bestämmer för att jag ska mönstra, gå in i försvarsmakten och ge mig ut i Djibouti och Jemen och kriga. Så jag går in där och mönstrar och får riktigt bra resultat. Både stark och klok och... ja. Blev till och med rekommenderad till officerstjänst. Men så blev jag inkallad till psykologen en vända till innan jag går därifrån. Så säger han: du Christian, vi har tittat igenom din ansökan här lite grann. Och du verkar vara en väldigt intelligent skummis. Och enligt vårt regelverk så måste vi tyvärr klassificera dig som ett nationellt säkerhetshot. Och du är härmed portad från Försvarsmakten för all framtid. Så det blev inget. Jag ska bli bonde istället, tänkte jag. Jag hoppar av hela samhället. Jag ska bli självförsörjande bonde. Så jag åker upp till Värmland och på intervju med rektorn på en folkhögskola, där man lär sig bygga sitt eget timmerhus, odla sin egen potatis och mjölka sin egen get. Och det går alldeles förträffligt fram till att det visar sig att jag spelar musik. Det är rektorn också. Han har en stor bongotrumma och han är hövding över orten. Och det finns inte plats för fler musiker där. Så det blir ingenting. Det blir inget. Jag ska bli kock istället, tänker jag. Kock. Jag ska bli kock för han. Jag älskar mat. Det är kul att laga mat. Jag söker en kockutbildning och så går jag dit och så... jag vet inte vad jag är där egentligen. Jag vet ju redan vad jag vill laga för mat. Men nu måste någon annan som säger åt mig jag ska laga mat. Och får... funkat, det blir inget. Vad har jag kvar? Jag har kvar musiken. Nu har jag varit ett varv runt i det vanliga samhället. Det passar inte mig riktigt. Eller jag fick inte plats där riktigt. Så liksom, ja, jag har mina låtar, jag har min gitarr och jag har inget band längre. Men jag kan väl börja själv igen. Och så jag börjar boka mina egna konserter och ringa runt de gamla arrangörerna. Hej Christian, jag har ingen band längre, men jag spelar solakustiskt. Ge mig en 500-ring och sova på soffan så kör vi. Och vad som jag trodde det var en nödlösning för att få fortsätta musik visade sig vara ett konstnärligt genombrott. Att upptäcka tjusningen och vara runt själv med gitarr och möta människor och få dela berättelser och spela in en skiva alldeles själv hemma med min akustiska gitarr. Utan några större förhoppningar om någon framgång igen. Men bara visa upp min musik och få sova på soffor och se Sverige. Här kommer en låt från den skivan. Livet är det som pågår medan
skepp i vägnen. I morgons milde famn, alla skissers framtidsrus som bär dig här och nu. I din leende sol, i den blick som får dig tro, sömn för sömn mot en dröm, det kan nog bli något stort. Men solen går nog upp i molnen, de frågorna som blinkar tar vi sen. Livet är det som pågår medan du väntar på sådant som aldrig händer. Livet är det som pågår medan du längtar efter kärleken som aldrig händer. Tack, tack. Den här skivan som jag spelar in hemma och inte hade några större förhoppningar kring den. Ja, den spelades 0 gånger i radio. Men den blev väldigt uppskattad av människor och fick oerhört fina recensioner. Den heter Rum 4 avdelning 81 och avhandlade den tiden när jag hade det svårt och mörkt i livet. Och, ja. Jag fick turnera jättemycket och det här är kanske 400-500 spelningar efter den och det har varit väldigt uppskattat och kul för resa runt så här. Men jag vill säga att under de här soloturnéerna så har jag utvecklat en liten hobby som jag tänkte dela med som ni kan hjälpa mig med. Jag ska nämligen kora Sveriges gitarrist tätaste ort. Och den går till som så att ni i publiken som kan 2 ackord eller fler räcker upp handen. Nu ska jag räkna ut ett snitt där. Okej, okay. Oj, riktigt bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Okej, okay, jättebra. 24, minst 24. Det är jäkligt bra. För jag behöver bara en av er att komma upp här på scenen. Vi har en hjälte ibland oss. Hej, vad heter du? Anders Blankram. Vad är på väg att hända? Jag ska berätta det alldeles strax. Häng på nu den här. Tycker du om plektrum? Vad är på väg att hända? Ja, jag ska berätta bakgrunden till allt det här. Tålamod. Den här skivan jag släppte, den blev så himla uppmärksammad och fick sådana lovord och vet ni vad? För några år sedan blev jag tilldelad Ingmar Bergman-stipendiet. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Och i det här priset ingick då att åka ut till Fårö på Gotland och bo i hans gamla spökhus och inspireras och skriva stor mörk konst. Och jag åkte dit en sommar och badade lite grann och satt i en soffa och åt lite popcorn och kollade på hans VHS-filmer och sen var det så skönt väder så jag badade lite till och så blev inte jättemycket gjort så. Jag kunde titta runt där huset, pilla på hans skrivbordslådor och kolla i hans skrivbordslådor och titta i hans bokhylla och pilla på en bok och ur boken trillade en liten papperslapp som trillade ner i min ficka så trillade jag hem till Göteborg så trillade jag ner till Ljungby och står här på scen med ett stycke outgiven Ingmar Bergman-lyrik. Och han är stor. Det är stor lyrik. Och man vill ju göra någonting av det. Men jag blev så himla
Får så prestationsångest och... Anders, ja, du kommer in i bilden. Vi har precis bildat ett Ingmar Bergman improvisationscoverband. Som går till som följer att Anders, du bara spelar vad du får lust med att spela och så hakar jag och Ingmar och den här texten på. Och vad det blir än, vad det än blir av det här, så lovar jag dig något extremt exklusivt. Här är Hembygdsparken i Ljungby. Är du redo? Volym. Yes. Ah, okej. Okay. Yeah! Mycket bra. Kör vi då. När jag flyger mot glömskan, när vi talar utan språk, det som är väggar i andra, det trampar också i dig. När du tar stöd mot universum, när du håller livet på avstånd, när du en gång var människa, när du gifter dig med en sjöman, när du tar ett strå i taget, du drömmer klart någon annans dröm. Du som är graven i andra, i hållplatser också i dig. Refräng! Älskar du mig, baby? Älskar du mig nu? Älskar du mig, baby? Finns bara du. Okej. Anders. Den här låten har ett 10 minuter långt gitarr, solo, outro. Vilken hjälte! Tack! Det finns körsbär här. Till dig och alla som vill. Förresten, jag ska övernatta här i Ljungby. Vad ska jag hitta på? Jag har en hel kväll och natt och morgon på mig. Häng med oss! Okej. Okay. Är det det man gör när man är i Ljungby? Ni tar med alla. Okej. Okay. Ja, i händelse av att jag tappar bort er. Har ni någon stolthet i den här stan? Vi kanske är där. Just nu. Mm. Ja, men tack för tipsen och tack för inbjudan. Då styr vi ihop någonting. Sen. Som om det liv som du rest på avstånd äcker och stenar, som om det du kastar ner kommer göra dig till annat än stå, som om kom-
Varför spinner slumpen ut i mitt hjärtinne som om på broar och bränt hade tagit en annan stans än jorden fortsätter driva i rymden. Det är lika långt till stjärnorna här på Hisingen som på nedre Manhattan. Om du hör mig, om du minns, om du lever, om du finns, så säg mig, har allt verkligen sagts? Och som om de nätter som sänkts och dagar inviter som bränts och som om de flaskor du tömt här är drängt på något annat sätt. Och som om de liksom bestigit kyssar och grader du fridit, som om de du klivit på gav dig en bättre vi över dig själv. Men jorden fortsätter driva i rymden, det lika långt till stjärnorna här på Hisingen som på nedre Manhattan. Som somliga av er kanske uppmärksammat så är hela refrängtexten stulen av sångaren Plura i bandet Eldkvarn. Och för några år sedan gick upp på scen i Örebro på en festival. Och när jag är på väg till att spela den här refrängen så ser jag Plura i publiken. Han tittar på mig. Och jag blir jävligt rädd. Jävlar, ska jag bli påkommen nu? Vad kommer hända? Det är några sekunder kvar innan refrängen kommer och jag får en snille blixt. Jag slänger mig ur det här genom att hitta på en alternativ refräng. Och ni ska få höra den alternativa refrängen nu. Äntligen! Vi är framme i konsertens absoluta höjdpunkt. Publikens absoluta favoritmoment. Reklampausen. Skönt. Kolla här. En CD-skiva. En av världshistoriens tre bästa. Otroligt nog. Jag gjorde den. Vilken tur. Och jag har inside-info till er. Från skivbranschen. 99,9999% av de här finns inte längre. De ligger på plaståtervinningen hopplöst ute och i vägen. Men jag har inside info. Om 5-10 år kommer det här bli mega hippt, retro, samlarvärde. Och jag har ett fantastiskt investeringserbjudande till er här ikväll.
det är bara jag som har de här. Ingen annan på jorden har kvar såna här, förutom jag. 100 kronor styck. 40 då. 39. Om ni inte gillar musiken kan jag byta den mot någonting. Snus. En kaka. Lite sällskap. Ja. Här finns i alla fall bra versioner av de låtarna jag har spelat för er idag. Och jag finns här efter konserten. Om du vill säga hej eller knyta en sån här. Men innan dess ska jag berätta om en plats som inte är en förtjusande hembygdsparken här. Ljungby, utan det är... Det känns som den ligger ditåt. Men jag vet inte, det kan den där dit. Det är en plats där det finns ett enormt stort köpcenter. Och där finns höghus, mycket högre så där. Och där bor också en människa i exakt den här storleken. Han heter Christian Antila. Och han vill framföra ett jättestort tack till alla arrangörer här idag. All personal här på Hembygdsparken, så tack till det fantastiska ljudet här, och jag är så oerhört tacksam för det här och bli så väl bemött, och sist men kanske framförallt jättetack till er som har kommit hit idag, vigt er tid och suttit här och så artigt klappat händerna mellan låtarna och skrattat åt mina tråkiga skämt, och det har varit ett fantastiskt nöje att få spela för er. Jag vill bara säga tusen tack till er för att ha kommit hit idag. Och jag ska avsluta den här konserten med att spela en hyllningssång till min uppväxtort Göteborg. En sång som närmare bestämt heter Västra Frölunda. Tack för ikväll. Hus för kistor, jag sitter plus här, noll med noll. När jag var liten försvann jag i tiden, förvandlades till en pansarvagn med en dröm. Säger man över bussen till staden, jag krattar även kring mitt hjärtas grav. Så många kunder för jag blir ett monster. Jag är ensam och ärlig mot mig själv. Och vem är du att mig fördöma? Varifrån är du? Kom till Västra Frölunda och lev du. Tanken slog mig när jag åkte på spö. Allting börjar hemifrån. Allting börjar hemifrån. När jag är 20 kysser jag min första Kevin. Vi kickar i och mångar världen tillbaks. En kille bara lego till mitt podium. Jag bryter lagen för att känna mig fri. Och vem är du att mig fördöma? Varifrån är du? Kom till Västra Frölunda och lev dö. Tanken slog mig när jag åkte på. Allting börjar hemifrån. Allting börjar hemifrån. Stockholm tog emot mig som ett spännande virus. Göteborg, tystade mig som en skam.
Så jag tog skinn ibland en massa fantastiskt generösa människor i hembygdsparken i Ljungby som köpte jättemånga skivor efter konserter för 100 kronor, den är 40 kronor, 39, fan så har vi bytt om ett snus och allt, vi fick en ängel, så häng i alla fall. Åh ja, snickra min trojanska häst fylld med kärlek och med tusen åter, tusen tack, kära ni. Min lilla konsert är slut. Men kvällen och livet har precis börjat. Vi ses igen. Mwah.